Men Alex! Jobba på med grundfart! Det här är mitt andra år som tränare och då när jag tillträdde som tränare så har vi en femårsplan som vi jobbar ut efter. Och vi har sagt att hela organisationen tillsammans med laget ska vara färdiga att vara ett elitserielag om 5 år. Så att vi har ju 3 år på oss att bygga, för det här laget är ungt. Det är många unga spelare som kommer att utvecklas och kommer att stärka laget i framtiden. Så att det kommer att bli något tuffa år till, men kanske om 2-3 år så är de mogna att ta steget upp i elitserien. Det känns ju som att vi har något bra på gång och bygga vidare på. Vi har stommen och vi har grunderna nu, så nu är det ju bara att köra på. Kommer nog bli ännu bättre nästa år. Alla lär ju lita på varandra. Då tror jag vi kommer nog med att fightas första och andra platsen kanske nästa år. Ta ytterligare ett kliv liksom. Så. Det tror jag. Det krävs att man tränar ihop under en väldigt lång period och lär känna varandra även på fritiden, så att det inte bara band, utan man lär sig att fungera med andra personer i olika situationer. Och sen självfallet är det att träna mycket bandespel, sekvenser och spela mycket matcher. Man måste göra mycket gemensamt också för att lära känna varandra och som sagt lägga ner. Det gäller att vara 100% på alla träningar. Det är ju många års träning tillsammans, tror jag. Samtidigt som det lär fungera bra i omklädningsrummet också. Alla lär acceptera varandra och respektera varandra. Det tycker vi har lyckats bra med i år. Men det är ju att umgås mycket och ha kul ihop. Bara träna ihop, det är väl det som gäller. Situationen som man är nu, vi är ju där vi är. Vi kan varken komma 4 eller 2, utan vi ligger förankrade på 3:e plats. Vi är strax bakom Ljusdal och Örebro. Gör vi. Så att vi har ju bara en match kvar nu och den är på lördag och den lär vi försöka vinna då för att få ett bra avslut och en bra början på nästkommande säsong. Vi pratade om det innan, sådana här matcher som inte betyder någonting, eftersom vi kunde ju inte komma högre upp i tabellen och vi kunde inte åka ner heller, utan då var det mest att vi pratade om att man började träna redan i slutet av mars, början av april, och då är det barmark, man är ute och springer i spåret och springer intervaller och det är jättemånga timmar innan man får börja göra det roliga då, som är att spela match. Om man tänker nu när vi har spelat flera matcher som inte har betytt någonting för placering i tabellen, så kan det ändå betyda någonting för laget, för fortsättningen kommande säsong. Det är ju ändå därför man håller på. För att vinna matcher, och då ska man inte ta så enkelt på det även fast det kanske är en betydelselös match. Utan det är även viktigt för själva laget och allting runt omkring att man ska vara proffsig i det man gör. Det jag tror kommer att hända inför lördagen, det är vår sista match, och jag hoppas verkligen att vi får ett bra avslut på säsongen. Det står ju ganska mycket på spel för våra motståndare Unik, om de ska ramla ur eller om de ska klara sig kvar. Så att de kommer ju att strida dem i 90 minuter för att ta poäng utav oss. Så det står ju mellan då Unik, Skutskär och Finspång vilka som ska åka ur. Det är sista matchen för säsongen. Då ska vi ut och ha roligt. Men vi ska ha ett jävla högt bolltempo. Så att alla blir delaktiga och känner sig delaktiga. Och vi ska vara delaktiga.
med andra ord att vi ska ha stor rörlighet på hela laget. Och vi ska våga vinna, grabbar. Ja, gubbar, nu är det sista vi gör tillsammans den här säsongen. Nu gör vi det i helhjärtat. Kom igen, grabbar! Kom igen, grabbar! Kom igen, grabbar! Håll ihop laget, grabbar! När vi kommer in på isen här, att vi verkligen trampar upp oss så att vi är färdiga när domaren blåser. Nu slappnar vi inte av nu, gubbar. Det är 45 minuter kvar. Vi vet vad vi lovar varann före matchen. Och det ska vi hålla i nu. Kvitterar Unik till 2-2. Målskytt den här gången för Unik. Det är den första till Mark Kjellqvist. Jättemycket tack för att ni stöder oss och vi ser er igen här nästa säsong också. Och så vill jag tacka alla som jobbar så kopiöst runt matcherna här. Tack ska ni ha så jättemycket. Det går att värdera ert arbete. Och tacka för en bra insats idag. Vi lovar varandra att vinna. Absolut det viktigaste där. Jag får tacka för en jävla trevlig säsong. Då får vi alla i laget och runt laget för att tacka. Otroligt bra insats. Just i den matchen så var det inte svårt att hålla motivationen uppe eftersom att den gällde så mycket för andra laget. Vi har ju en skyldighet att vinna mot ett lag som ligger nere i botten till de andra lagen som ligger där nere. Det är alltid viktigt att vinna matchen och ha bra självförtroende med sig från den sista matchen. För man är inte bättre än sin sista match och så enkelt är det. Nu var det ju sista matchen för den här säsongen och vi vill ju gå in i nästa säsong med ett bra självförtroende då, helt enkelt. Det gör man då genom att vinna den sista matchen också. Nej, det är sent.
Kommer bli en tuffare serie nästa år, eftersom att det har kommit ner två elitserielag då som har väldigt bra kvalitet. Och samtidigt som alla lag inte kan åka upp varje säsong så blir det ju tuffare varje år. Jag tror alla kommer få behålla de flesta spelarna också. Så det är ju lag som har spelat ihop sig och under en längre tid som vi kommer möta nästa år. Ja, vi har många spelare som har med i år som spelar även nästa år som har kontrakt. Och nu är det väl bara Ola som jag hoppas kommer fortsätta till nästa år också. Och då tror jag vi kan få ihop det riktigt bra. Kan vi få in någon lite vassare spelare också så då tror jag vi kommer vara med och fightas första andra platsen kanske nästa år. Ta ytterligare ett kliv liksom. Så, det tror jag.